Ja, då är jag på väg att åka till Kransmassan i Borås. Ja, jag bodde ju många år i Borås, men jag har aldrig varit på Kransmassan, så det ska väl vara trevligt att ta sig en liten löptur där. Sväng vänster till Djupedalsvägen. Sväng höger till Kransvägen. Ja, det är bara att gå ur bilen och börja kubba då. Vi får se om ni orkar hänga med en bit eller om ni snabbspårar eller vad ni nu gör. Nu ska vi se om vi hittar spårskylten då. Där. Ska vi se. Ja, det är bara att köra då. Ja, nu har jag vickat in till höger precis. Det kändes lurigt att komma in i ett villaområde här plötsligt från skogen. Så världens backe upp. Det här går inte fort idag. Jag har sprungit 5 kilometer. Ja, fan, vad tar jag vägen nu? Det var inga människor. Har jag missat det? In där eller? Jag får väl springa tillbaka och kolla. Jo, det här är ju för varmt. Här kan man ju bada. En liten skön sjö det här. Ja, här kan jag ju sitta och vila och så får jag sämre medeltempo. Men det gör ingenting. Det är jättefint här. Ja, nej, jag fortsätter väl och springa. Lite rötter. Det var som jag min revbensskada inte 100% läkt än, så går jag när det blir när det är så här eller småjoggar. Ja, det räcker att jag har ramlat 3 gånger i år.
en mil på Kransmossen då, den gröna leden. Ja, men nu är jag färdig i alla fall, nu ska jag hitta hem. Hej då!